då du har skapat ett klassteam så har du klassanteckningsboken, alltså OneNote, men du har också uppgifter som en flik. Uppgifter är bekant för en dem som han prövar på Classroom den korta tiden fanns. Med uppgifter kan eleverna returnera dokument som de har ombetts göra. Du kan också skicka ett modelldokument åt dem som de ska fylla i. Vi ska titta på hur det går till. Vi går till uppgifter och nu gör vi en ny uppgift. Vi kan välja vem den ska tilldelas. Om vi har flera klasser så kan de samtidigt skickas åt flera. Alla uppgifter ska ha en rubrik. Och vi kan ge instruktioner här. Vi kan bifoga referensmaterial, antingen guider eller anvisningar eller sånt material som du ska använda sig av under uppgiften. Och precis som på andra ställen så kan vi välja från den egna OneDriven. Vi kan ha en länk ut till nätet. Vi kan ta någonting från klassanteckningsboken eller så laddar vi upp från datorn. Om vi vill kan vi ange vad eleverna ska lämna in. Antingen skapar eleverna tomma dokument som de fyller i eller så skickar du ett dokument som de fyller i. Och den hämtas på samma sätt. Vi kan tillåta en sen inlämning, men då kommer läraren också att se vilka som har blivit inlämnade senare. Vi kan använda oss av poäng och få då ange maxpoäng. Om vi ännu vill fundera på uppgiften kan vi spara det som utkast. I annat fall så tilldelar vi den. Alla elever kommer nu att se den, antingen här under gruppen eller så att man går till uppgifter och ser dem ifall man råkar ha flera tester.